Så, varmt välkomna till Stora Systers politikersamtal om covid-19 och sexuellt våld. Jag heter Linnea Hall och arbetar som opinionsstrateg på Stora Syster. Det här panelsamtalet är en del av En vecka fri från våld som är en återkommande kampanj och aktivitetsvecka som sätter ljuset på det förebyggande arbetet mot mäns våld mot kvinnor. Och den här veckan är ett initiativ skapat av vår riksorganisation Unison och av organisationen Män. Och initiativet stöds av Sveriges kommuner och regioner, Jämställdhetsmyndigheten och länsstyrelserna. Och det här panelsamtalet är även ett samarbete med ABF Stockholm, så de sänder också det här samtalet live i sin Facebook-kanal. När det gäller upplägget för den här en och en halv timmen så kommer jag börja med att lämna över ordet till Stora Systers generalsekreterare Cecilia Bødker Pedersen som ska inledningstala. Sen kommer jag ge en kortare bakgrund till utsatta situation under covid-19-pandemin. Och sen efter den här kortare inledningen kommer vi ha ett panelsamtal med våra inbjudna riksdagspolitiker. Och på slutet kommer det finnas tid för frågor. Och de kan ju ni som lyssnar passa på att ställa redan nu i chatten på Facebook Live under tiden. Så jag lämnar över ordet till Cecilia Bødker Pedersen, generalsekreterare på Stora Syster. Tack Linnea. Jag heter Cecilia Bødker Pedersen och jag är generalsekreterare för Stora Syster. Stora Syster är en ideell organisation som arbetar kunskapshöjande och stödjande för ett jämställt samhälle fritt från sexuellt våld. Vi tror att en allmän kunskapshöjning i samhället om sexuellt våld och dess skadeverkningar, både för de individer som utsätts men också för samhället i stort, kan leda både till att sexuellt våld förebyggs men också att de personer som utsätts kan få ett bättre stöd. Vi vill att personer som utsätts för sexuellt våld ska kunna få ett kunnigt, empatiskt och rättssäkert bemötande oavsett vilken av samhällets instanser de kommer i kontakt med till följd av våldet. Om de söker vård vill vi att vården ska kunna ta hand om både fysiska och psykiska trauman. Om de berättar för någon i skolan vill vi att skolpersonalen ska kunna fånga upp och ta emot deras berättelser. Att skolan ska kunna ge stöd och vidta åtgärder för att våldet ska upphöra. Vi vill att de som anmäler sexualbrott ska kunna göra det utan rädsla för att inte bli trodda. Att de ska få ett professionellt bemötande och att brottet utreds och prövas på ett rättssäkert sätt. Vi vill helt enkelt att varje person som utsätts för sexuellt våld ska kunna känna sig trygg i att samhällets funktioner finns där för dem. Om de vill och om de behöver samhällets stöd och hjälp. Tyvärr vet vi att många utsatta inte känner sig trygga i just det. I vår stödverksamhet tar vi emot över 2500 personer varje år som är eller har varit utsatta för sexuellt våld. Stora Syster har funnits i 8 år. Under de här åren har vi lyssnat till tiotusentals berättelser om utsatthet för sexuellt våld. Och medan vi vet att varje berättelse är unik så kan vi också se vissa mönster och teman som är återkommande. Nästan alla våra stödsökande bär på någon känsla av skuld eller skam. Många bär på en ordlöshet och behöver hjälp att definiera vad det är de har varit utsatta för. Många har aldrig berättat om sina trauman tidigare och få har gjort en polisanmälan. Så vi träffar alltså de som aldrig kommer till samhällets kännedom. De som aldrig haft möjlighet att få adekvat vård eller bearbetning av övergreppen. De som aldrig får någon upprättelse, varken för egen del eller i rättslig mening. Och anledningarna till att inte berätta, att inte söka vård eller att inte polisanmäla kan vara många. Vissa känner skam och vill absolut inte att någon ska få veta vad det är de har varit utsatta för. Vissa har väldigt lågt förtroende för samhällets instanser. Inte sällan på grund av egna eller andras erfarenheter av att försöka få hjälp efter utsatthet för sexuellt våld.
Många är rädda för att inte bli trodda och känner att det ändå inte är värt att anmäla våldtäkter eller andra sexualbrott, eftersom så få anmälningar leder till rättegång och ännu färre till fällande domar. Många av dem vi möter mår också väldigt psykiskt dåligt. Något som ytterligare förvärras av den situation vi nu befinner oss i under coronapandemin. Vi får många larmrapporter om att våldet ökar under samhällskriser. För den som lever med och nu är isolerad tillsammans med förövaren kan det vara omöjligt att söka stöd och hjälp. Så trots de framsteg som har gjorts de senaste åren, inte minst med vår nya frivillighetsbaserade sexualbrottslagstiftning och ett bredare uppmärksammande av sexuellt våld i samhällsdebatten och i media, så har vi fortfarande mycket kvar att göra. Arbetet mot sexuellt våld behöver bedrivas på alla samhällets nivåer, inte minst genom initiativ från våra makthavare och folkvalda politiker. Så därför är vi väldigt glada att ha en så bred uppslutning här på Stora Systers politikersamtal. Och vi ser mycket fram emot att höra vad ni anser behöver göras för att motverka sexuellt våld, för att säkra omhändertagandet av utsatta och för att skapa ett jämställt Sverige fritt från sexuellt våld. Tack! Tack Cecilia! Ja, jag ska då passa på att ge lite bakgrund till just covid-19-pandemin och utsattas situation. Som Cecilia nämnde så ökar ju mäns våld mot kvinnor i alla typer av samhällskriser. Och covid-19 och den här krisen som pandemin bär med sig har ju drabbat samhällets alla områden, och det har ju inte undgått någon av oss. Och vi vet också att personer som utsätts för sexuellt våld redan innan krisen var en mycket utsatt grupp, både när det gäller tillgänglighet till vård och stöd och att gruppen vittnar om allvarlig psykisk ohälsa. Och när stora delar av samhällets funktioner stängs ner gör ju också att fler flickor och kvinnor tvingas tillbringa mer tid hemma med sina förövare. Och FN har ju också kallat mäns ökade våld mot kvinnor under pandemin för en skuggpandemi. Vi har också sett att kvinnors och flickors utsatthet för digitalt våld i olika chattrum och spelplattformar har också ökat under den här tidsperioden. Polisen har ju också rapporterat om ett ökat antal IP-adresser som tillgängliggjort material avseende sexuella övergrepp mot barn, och att aktiviteten på forum för personer med sexuellt intresse för barn har ökat. Och i polisens rapporter så bedömer de också att personer sannolikt kommer att utnyttja situationen att fler barn och ungdomar tillbringar mer tid hemma och på internet. Och i veckan kom ju rapporter i media om brister i hur polisen utreder internetrelaterade sexuella övergrepp mot barn. Och polisen har också i sina egna rapporter sagt att även utan covid-19 så utsätts ju såklart barn och ungdomar dagligen för internetrelaterade sexuella övergrepp i en omfattning som är större än vad polismyndigheten kan hantera. Och de ser ju då risken att det här kan bidra till en negativ brottsutveckling inom internetrelaterade sexuella övergrepp mot barn. Polisen rapporterar också om att just att fler tillbringar mer tid på internet har ju också medfört en global ökning av efterfrågan på pornografi, vilket medför nya sätt att utnyttja redan utsatta kvinnor, och att fler också riskerar att utnyttjas inom människohandel för sexuella ändamål. Och med den gruppen så jobbar ju bland annat Mika-mottagningen. De jobbar ju med att stötta personer som har sex mot ersättning, och de rapporterar också om en ökad våldsutsatthet för personer som säljer sex. Och de ser ju att färre köper sex, vilket leder till att personer som säljer sex tvingas ta emot sexköpare som de annars skulle sagt nej till, vilket då riskerar att leda till en större våldsutsatthet. Och när det gäller barn så har ju barnrättsorganisationen BRIS rapporterat också om en ökning av barns utsatthet i hemmet och att barns tillgång till stöd blivit mer otillgängligt under krisen. De har bland annat sett en ökning av samtal om våld med 50% jämfört med genomsnittlig månad under 2019. Det här var under våren då. Och om man tittar då på liksom den psykiska ohälsan och hur pandemin påverkar den, så har ju både WHO och FN varnat för att pandemin kan vara förödande för den psykiska hälsan allmänt.
Och när det gäller vår målgrupp, alltså personer som utsätts för sexuellt våld, är det ju väldigt vanligt förekommande att uppleva just psykiska symptom till följd av övergreppet. Som känslor av skuld och skam, ångest, försämrat egenvärde, självkänsla, tillitsproblematik, rädsla och oro är väldigt vanligt förekommande. Sen ser vi också att nedstämdhet och depression inte heller är ovanligt. Och utsatta vittnar också om allvarlig psykisk ohälsa i form av suicidtankar som symptom på övergrepp. Och så många som 32% uppgav just den reaktionen, suicidtankar, i vår stora enkätstudie. Där vi fick in svar från över 5000 personer som hade erfarenhet av sexuellt våld. Och i våras så lanserade vi en rapport som belyste just kopplingen mellan suicid och sexuellt våld. När det gäller tillgången till vård och stöd för vår målgrupp så var ju den redan innan pandemin bristfällig. Och tillgängligheten till vård och stöd för utsatta är ju inte tillräcklig i Sverige. Och det här är ju något som Sveriges kommuner och regioner har påvisat. Just brister i vården för personer som utsatts för sexuellt våld eller för våldtäkt eller andra sexuella övergrepp. De lanserade en rapport i våras som heter Vården med sexuellt våld. Och där lyfter de bland annat fram att det bara finns specialiserade akutmottagningar för våldtagna i bara ett fåtal av landets regioner. Och lyfter då fram att det är nödvändigt att kunna möta just det här akuta behovet hos personer som utsätts för sexuellt våld. De lyfter också att tillgängligheten till den icke-akuta vården också behöver förbättras. Och det behöver tydliggöras vilken vård som finns för personer som blivit utsatta för sexuellt våld utöver just den vården som erbjuds inom akutsjukvården. Så situationen för vår målgrupp just med den psykiska ohälsan, bristande tillgången till stöd, så såg ju situationen ut redan innan pandemin. Så i våras så gjorde vi en enkätundersökning om just covid-19-pandemins påverkan på personer som utsatts för sexuellt våld. Och då en av respondenterna sa så här: det går inte att berätta för någon på riktigt. Och att det inte går att berätta för någon på riktigt tycker vi på ett väldigt pricksäkert sätt belyser svårigheten med att få stöd i tider av pandemin. Att kunna träffa någon och att många undviker att söka stöd. Men det sätter också fingret på en ordlöshet i ett större sammanhang när det gäller sexuellt våld. Och så många som vi möter vittnar om att det är svårt att berätta. Det är svårt att bli trodd och det är svårt att bli hörd. Så då i vår rapport som vi lanserade i våras med samma namn, det går inte att berätta för någon på riktigt, så ville vi ju då just uppmärksamma vår målgruppssituation under pandemin. Och den bygger på en enkätstudie med 165 svarande, majoriteten kvinnor och tjejer som alla hade erfarenhet av sexuellt våld på olika sätt. Sen kan inte den här studien säga något om alla, men det ger en fingervisning om hur utsatta har haft det och har det under pandemin. Generellt kan man säga att rapporten visar på en försämring av utsatta psykiska mående och en minskning av tillgång till stöd. När det gäller mående så var det runt 50% av respondenterna som uppgav att symptom som stress, ångest, oro, nedstämdhet, depression och sömnproblem hade ökat eller förvärrats under den här tidsperioden. Alltså att de hade de här svårigheterna innan men det hade förvärrats. Var tredje respondent hade stöd sedan tidigare men beskrev att pandemin hade påverkat tillgången till det etablerade stödet. Och då kunde förändringarna handla om avbokade besök såklart på grund av misstänkta covid-19-symptom hos både klient och behandlare. Eller att stödet då hade förändrats, gått över till video- eller telefonsamtal. Och drygt hälften av respondenterna hade inte sökt stöd under de senaste 4 veckorna. Och just att det har ju skett en förändring i benägenheten att söka vård nu under de här månaderna som vi har levt i den här pandemin. Och det är ju något som Folkhälsomyndigheten nyligen också rapporterade, att många har varit oroliga för att inte få vård under covid-19-pandemin. Eller att personer inte sökte eller avbokade redan bokad vård eller tandvård. Och de lyfter också fram att besöken i psykiatrin har minskat kraftigt under pandemin. Och det är även något som Socialstyrelsen rapporterar. Också ett minskat antal nya patienter som har sökt för depression och ångestsyndrom under pandemin. Och där tänker de att sannolikt beror ju inte nedgången på att färre mått psykiskt dåligt. Utan på att man i mindre utsträckning har sökt hjälp under pandemin. Ja,
Så pandemin innebär ju då isolering men också begränsade sociala kontakter, vilket särskilt påverkar kvinnor och flickor som utsätts för mäns och killars våld i en nära relation eller i familjen. Och vi tänker ju att det finns väldigt tydliga indikationer på att efterfrågan på stöd kommer öka efter pandemin. Och vi ser därför att samhället måste ha beredskap och ta hand om utsatta och deras behov av vård och stöd, som också Cecilia nämnde tidigare. Så med bakgrund i det här ska vi nu flytta fokus till våra inbjudna riksdagspolitiker som ska svara på hur vi ska säkra tillgången till stöd under pandemin och i deras efterverkningar. Och vi har ett bra gäng med oss här idag. Tusen tack för att ni är här. Alla som är med idag som är politiker i samtliga riksdagsledamöter. Vi har med oss Karin Rågsjö, riksdagsledamot från Vänsterpartiet, som också är hälsopolitisk talesperson och ledamot i socialutskottet. Vi har Åsa Lindhagen från Miljöpartiet som är jämställdhetsminister samt minister med ansvar för arbetet mot diskriminering och segregation. Vi har Annika Strandhäll, riksdagsledamot Socialdemokraterna och jämställdhetspolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Vi har Annika Karlsson från Centerpartiet som är talesperson för frågor om jämställdhet och kvinnors företagande. Vi har Juno Blom, riksdagsledamot från Liberalerna som också är partisekreterare och talesperson i barnrättsfrågor. Vi har med oss Josefin Malmqvist från Moderaterna, riksdagsledamot för Moderaterna men också ordförande i Moderatkvinnor. Och så har vi Desiree Petrus, riksdagsledamot Kristdemokraterna, som också är ledamot i EU-nämnd och suppleant i arbetsmarknadsutskottet. Så vi kommer nu gå in på den delen i det här samtalet som handlar om att få svar på några frågor som vi har. Jag kommer försöka hålla tiden åt er. Ni har 2 minuter per person att fråga. Vi är många och vi ska hinna med mycket idag. Så att jag kommer fördela ordet till er också. Så ska vi se. Ja, som är bakgrund i min inledning då om utsatta situation, både innan och under pandemin och om deras psykiska ohälsa och den bristande tillgången till stöd och vård, så går vi ju till den här frågan då. Hur säkrar vi tillgången till stöd för utsatta i både akuta men också icke-akuta skeenden? Och vi börjar med Åsa Lindhagen, Miljöpartiet, om du vill börja. Och hej! Hej! Hej igen, Linnea och Cecilia. Tack för att vi får vara med här idag också. Tack för det möte som vi hade tidigare när ni lämnade över den här rapporten också, som ni har skrivit kring utsatthet och bristen på stöd och de brister som ni lyfter fram nu också i samhället. Ja, jag tänker att det är ju det som ni lyfter fram kring inte minst bristen på hjälp att bearbeta det som man har varit med om är ju väldigt tydliga. Och jag var ju kommunpolitiker förra mandatperioden också och såg de bristerna också där, och civilsamhället lyfter dem väldigt tydligt. Och en väldigt viktig del är ju inte minst bristen på traumabehandling, att man inte kan få stöd att bearbeta trauman och att det är eller svårt, det är alldeles för svårt, och det är också ett oerhört stort lidande att gå med trauman. Jag hörde berättelser om människor som kanske varit utsatta för incest som barn, gått med ett stort lidande i många år, hållit ihop, har ett jobb, har en familj, men en dag faller allt samman. Så både det här behovet av akut stöd här och nu när det har inträffat, men också att vi har människor som kanske går med ett stort lidande under väldigt, väldigt lång tid, där man inte skulle behöva lida på det sättet. Så att en väldigt viktig del är ju just de här bristerna som finns kring, jag ser ju att vi har ett behov av specialiserade mottagningar för sexualbrottsutsatta, och där har vi också Sveriges kommuner och regioner gjort en rapport och tittat på just vilka behov som finns. Och det var ju i samarbete med regeringen för att vi ville se över det här, och för öga förvånande så är det väldigt få specialiserade mottagningar för just sexualbrottsutsatta, och det tror jag är någonting som vi skulle behöva jobba mycket mer med. Har jag pratat i 2 minuter? Jag är lite osäker här på, jag kan prata längre här. Jättebra, du kommer få tid. Jag börjar där. Ja, jättebra, tack Åsa. Tack. Vi går över till Josefin Malmqvist, Moderaterna.
Så, stort tack. Och stort tack för detta viktiga initiativ, vill jag bara börja med att säga. Det här, jag tror att det absolut viktigaste vi kan göra, det är ju att vi måste få mer uppmärksamhet kring de här frågorna, prata mer om det här, och därför tror jag att detta är ett jätteviktigt del. Många av de problem som ni nu uppmärksammar stod vi ju inför redan innan coronakrisen. Men det vi nu ser är ju att många av de problemen har fördjupats. Och därför så menar vi att en hel del av de lösningar vi behöver, de behövde vi också redan innan coronakrisen. Det handlar bland annat om att stärka upp barn- och ungdomspsykiatrin, avsätta större resurser till barn- och ungdomspsykiatrin, förkorta köerna men också höja kvaliteten och säkerställa att de barn och unga som behöver stöd får det stöd de har rätt till. Jag tror också att det är viktigt att fundera över vilket mottagande man får. Jag tycker att det var ett väldigt viktigt exempel som ni lyfte i den akutmottagning för våldtagna som finns på SÖS bland annat här i Stockholm. Vi behöver fler motsvarande verksamheter på fler håll i landet. Jag skulle också vilja slå ett slag för det förebyggande arbetet i former av sexualundervisningen i skolan. Vi ser att vi behöver höja kvaliteten i sexualundervisningen i skolan. Vi vill också se en ökade satsningar på skolsjuksköterskor och skolkuratorer för att i ännu tidigare åldrar kunna sätta in ännu mer stöd. Det tror vi är viktigt, och där skulle vi vilja se en skärpning av skollagen helt enkelt, där vi säkerställer att det stödet finns på plats. Jag tror jag stannar där och så återkommer vi till flera frågorna lite senare. Tack. Tack Josefin. Vi går över till Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Tack så mycket och tack för inbjudan till dagens samtal. Och inte minst som sagt var att sätta just fokuset på de eventuellt ökade behov som nu finns under den här pandemin. Jag ska försöka vara ganska konkret. Ja, dels så om man tittar på regeringens insatser, som ju också Åsa Lindhagen var inne på en del, så sköt man ju i början av året till 100 miljoner kronor extra till organisationer som arbetar bland annat då med våldsutsatta kvinnor och flickor. Och det var ju särskilda corona pengar för att kunna möta det ökade behovet. Men jag tror inte heller man får glömma att någonting som är väldigt viktigt just nu, det är ju att vi också upprätthåller resurser och stöd till regioner och kommuner i ett läge som är väldigt ansträngt. Och där är ju inte minst de stora satsningar som vi nu gör på välfärden väldigt, väldigt viktiga. Jag är också väldigt glad att ni nämnde den kartläggning som SKR på regeringens uppdrag har gjort. Och det är ju ett uppdrag som sagt var SKR har fått ifrån regeringen och som ligger inom ramen för de satsningar som vi gör på kvinnors hälsa, som har varit en långsiktig överenskommelse som vi har tillsammans med Sveriges kommuner och regioner. Den visar ju också väldigt tydligt på var hålen finns någonstans. Ta en sån sak som att det inte finns egentligen några mottagningar, specialiserade mottagningar i hela norra Sverige. Och det behöver ju definitivt öka. Utifrån den kartläggning som SKR nu har gjort och som visar var bristerna ligger, så är ju tanken att man nu de kommande åren 2020-2022, de här överenskommelserna är ju treåriga, också nu då ska se till att förbättra vården. Man avsätter ju totalt 970 miljoner årligen inom ramen för den här överenskommelsen till kvinnors hälsa. Och inom ramen för de här resurserna så ska man nu också då stärka och förbättra vården för de som har blivit utsatta för sexuellt våld. Och det där blir ju en uppgift för oss som politiker att också följa upp att så verkligen nu sker. Sen tyckte jag att det är viktigt att understryka att ja, vi behöver ha ett särskilt fokus nu under pandemin. Men vi får inte heller glömma, som FN sa, att det här är ju inte bara en skuggpandemi, utan mäns våld mot kvinnor är ju en ständigt pågående pandemi hela tiden.
Och jag återkommer gärna i mina nästa inlägg med fler saker. Tack. Tack så mycket, Annika. Vi går över till Juno Blom, Liberalerna. Nu ska vi sätta på ditt ljud bara. Vi får oss en liten paus. Nej. Så, kan ni mig nu? Ja. Det här med tekniken är ju fantastiskt att det ändå går så många gånger bra. Men jag vill börja med att tacka så otroligt mycket för det arbete som ni bedriver varje dag under pandemin. För någonstans så är det ju helt klart, som flera har varit inne på, att liksom de redan utsatta är ju än mer utsatta under den här tiden. Men sen har vi också en mängd nya som blir utsatta i kölvattnet utav det som händer. Och att samhället brister i de här frågorna, det är jag ju helt klar på. Det var ju också det som gjorde att jag gav mig in i politiken för 3 år sedan. För jag kände att frågor som egentligen alla talar väldigt mycket om, även om vi inte talar tillräckligt, men vi agerar inte på sen det som vi inser och definierar som ett enormt problem. Och jag tror att dels så måste vi lyssna mycket mer på vad målgruppen säger. Alltså det här med att, jag läste en rapport här nu, att 8 av 10 barn upplever att de inte får den hjälp de önskar i de fall man vågar söka hjälp, medan majoriteten inte ens vågar prata med någon. Återigen så blir ju civilsamhället liksom den viktiga länken, bryggan in till att faktiskt kunna göra skillnad. Och där tror jag att skälet till att vi inte har kommit längre handlar ju väldigt mycket om hur vi ser på de här frågorna. Att barn och unga och även vuxna kvinnor känner skam och skuld kommer ju någonstans ifrån. Vad vi har för värderingar och vilket bemötande vi har. Jag tror att det här är ju samma fråga som jag har jobbat i arbetet mot hedersvåld. Det finns ju också många flickor som utsätts för sexuella övergrepp. Och det är just den frågan som är allra svårast att tala om. För att man också, dels hemifrån men från samhällets sida, bemöts på ett sätt som gör att man också, den här känslan förstärks inom en. Och då tror jag akut nu, som vi är inne i, Liberalerna drev ju på stenhårt här i våras för att ökade resurser till civilsamhället. Och jag tror att precis som vi sitter nu med och pratar om hur kommuner, regioner, hur vi ska rädda arbeten, så måste vi också vidta nya åtgärder till civilsamhället. För vi kommer inte kunna räkna med att det som inte har fungerat tidigare helt plötsligt ska börja fungera under pandemin. Däremot så måste vi vara väldigt tydliga med att lära av det vi ser. För pandemin har ju också blottat ett icke-fungerande system. Så liksom, vad kan vi lära av för framtiden? Och så tror jag också det här med resurstillsättning, oavsett om det är civilsamhället eller om det rör myndigheter, så trots ökade satsningar så är det fortfarande kaffepengar i relation till andra politikområden, när vi ser vilken enorm skada och lidande som våld mot kvinnor och barn faktiskt leder till. Så att jag tror att förhoppningsvis så måste det här upp på agendan, och det måste liksom till betydligt mer för att vi ska komma någonstans. Och sen tror jag att det som jag kan känna en oro för, det är ju att ni finns, och det finns de som får kunskap om er, likväl som med tjejjouren, Novahuset i Östergötland. Men det finns ju också så många barn där man inte ens får information om att det finns ett civilsamhälle som faktiskt är beredd att hjälpa dem. Och där bär ju en kommun och region inte klarar av att möta barn och unga, så är de i varje fall skyldiga att se till att tydligt informera om var man kan söka hjälp i den här svåra situationen. Tack. Tack, Juno. Jag vill lämna över ordet till Karin Råsjö, Vänsterpartiet. Tack för att ni fixar det här samtalet, och tack alla kvinnojourer, alla som jobbar med den här frågan, ska jag inleda med att säga. Och ibland känns det, 2017 var ju MeToo, jag vet inte om ni kommer ihåg det, ibland känns den hela rörelsen bortglömd, men det drog igång väldigt mycket energi och väldigt mycket fokus på den här frågan, och vi behöver komma tillbaka dit igen, för att själva strukturerna har ju inte blivit bättre tyvärr. Det här är en folkhälsofråga, det är nästan 500 000 kvinnor och barn som utsätts, väldigt stort mörkertal. Så att det här måste vi lyfta, och då måste man också börja prata om frågan och lyfta bort just skuld och skam som ligger så, som en handduk över de som drabbas. Och det här handlar om allt ifrån att polisen ska kunna ta emot anmälningar på ett schysst sätt, säkra upp bevis på ett schysst sätt, se till att åklagare och domare går i takt. Vi återkommer till den frågan.
Sen är det här med vård, alltså att det ska finnas särskild kompetens i 21 regioner. Det här är en jämlikhets- och en jämställdhetsfråga för att bemöta barn och unga. Och det gör inte det idag. Det måste finnas en struktur för det. Det ska inte vara upp till, så att säga, personen som söker att de får slumpmässigt prata med någon som lyssnar, utan det ska finnas en struktur. Sen är det här också väldigt psykiskt drabbande. Det är väldigt många kvinnor som får, och barn också, posttraumatisk stress som de bär med sig väldigt länge, som kan leda till allt ifrån i värsta fall självmordsförsök, självmord, till svåra ångestproblem. Och då måste man vara beredd på att öppna. Är min tid slut? Nej, jag bara... Bra, nej, men jag tycker det är så viktigt, för att det här är så psykiskt drabbande för så många. Och sen är det ju så att barn blir inte tillräckligt hörda idag. Skolan och förskolan har en enorm plikt att orosanmäla de barn och de unga de ser far illa, oavsett. Det ska utredas. Det ska inte vara så att orosanmälningar läggs på hög. Det är jätteviktigt att nå barn och unga och prata om det. Det måste finnas förutsättningar. Och för att kunna göra allt det här, alla vi pratar nästan som vi tillhör det samma parti nu, så fordras det ändå stora satsningar på välfärden. Och då handlar det inte bara om under pandemin nu, utan också sen, för att kunna bygga upp de här strukturerna inom polis, domstolar, inom skolan, inom vården. Det här är en superviktig fråga för de som blir drabbade, helt enkelt. Och specifikt förstås nu, men det kommer ju också en tid efter pandemin. Och då måste vi vara beredda på att satsa. Och det handlar också om att stötta frivilligorganisationerna på ett bra sätt. Och skyddade boenden och så vidare och så vidare. Tack. Tack, Karin. Vi går vidare till Annika Karlsson, Centerpartiet. Så, tack så mycket. Tack. Karin nämnde MeToo. Jag tänker att det som var det starka och det som var en oerhörd kraft under hela MeToo-rörelsen var att skulden lades där den hörde hemma. För någonstans så landade ju sen igen efteråt tillbaka till att vi så lätt tar på oss skuld och skam. Så att de beskrivningar som ni ger från de som ni möter är tyvärr där det brukar hamna. Och det är någonstans hela samhällets ansvar att se till att skulden hamnar där den faktiskt hör hemma. Det finns ju både korta saker som behöver göras och långa saker som behöver göras. Rent akut så är det oerhört viktigt att vi får stopp på pandemin, får stopp på smittspridningen, för att så lite resurser ska behöva tas till att möta just det behovet. Att de resurser som behövs för att möta alla med psykisk ohälsa faktiskt kan fortsätta jobba där de är hemma. Och då vet vi att det ändå är för lite och inte räcker till i vanliga fall. Så att gemensamt ansvar blir att ändå trycka på i den delen, att se till att det får så lite konsekvenser som möjligt. Den rapporten som ni tog fram, som ändå beskriver hur stor andel av personer som är psykisk ohälsa också överväger att avsluta sina liv, är ju också viktigt underlag och argumentation när huvudmännen för den vården funderar på hur man ska göra personalomflyttningar i det här läget. Så att oerhört viktigt och väsentligt. Det vi finns med i är ju att se till att vi skapar resurser och möjligheter för både kommuner och landsting att fortsätta bedriva verksamhet. Det räcker inte att göra det här och nu. Det kommer att finnas ett stort uppdämt behov när vi har tagit oss igenom den här pandemin på många olika fronter. Och då måste det finnas kraft och resurser att se till att det finns möjlighet att göra det. Det som är på lång sikt är ju att vi har inom det här häradet för få som utbildar sig. Vi behöver både ha generell kunskap i lärarkåren, i läkarkåren, i sjuksköterskåren, i alla som möter människor på olika sätt. Vi måste ha
mycket djupare kunskap hos dem som utreder den här brotten. Och vi måste ha riktigt specialiserad kunskap också på ett antal olika positioner. Och gemensamt för vilket område vi än går in på så är det för få som utbildar sig dit. Så att det är ju en viktig del i att på lång sikt se till att vi får människor som utbildar sig och kan möta de här och också se det i första linjen. Att läraren som får berättelsen i klassrummet också ska veta vad det här handlar om och veta att man måste vända sig vidare och hjälpa till. Tack. Tack Annika. Vi ska gå över som sista talare på den här frågan, Desiree Petrus. Jag ska också nämna att du är ju jämställdhetspolitisk talesperson också. Så varsågod Desiree. Tack så jättemycket och tack för ett väldigt viktigt samtal här idag. Och jag tycker att ni har lyft i era rapporter väldigt viktiga frågor just om att den psykiska ohälsan är väldigt stor i den här gruppen av de som är drabbade. Och att få anmäla brott därför att man inte tycker att det är meningsfullt eller man inte orkar och inte har rätt stöd för att kunna göra det. Och vi ser ju att antalet våldtäkter ökar dramatiskt. Mellan 2018 och 2019 så ökar ju det med 10%. Så trots att vi har en feministisk regering så går det tyvärr åt fel håll. Och det är ju väldigt, väldigt olyckligt. Kvinnofridslinjen som tar emot samtal hade all time high, om man säger så. Det är väldigt negativt. De har aldrig haft så många samtal som under förra året. Och bara 13 december förra året så hade man över 204 samtal. Och tyvärr har resurser dragits in. Så där vill vi lägga 10 miljoner extra för att man ska också kunna få stöd och hjälp att hitta rätt i den här vård- och omsorgsvårddjungeln som oftast finns för många som ska försöka hitta hjälp. Sen har vi ju frågan om pornografi som ni även tog upp här och som vi ju driver att man måste få till en utredning för att se till hur det här påverkar hela samhället. Vi vill ha porrfilter i skolorna. Vi vet att i åldrarna 16-29 så konsumerar 40% frekvent flera gånger i veckan pornografi. Och det här är någonting som påverkar hela samhället väldigt negativt och unga tjejer tvingas till hårt sex. Så det blir en normalisering av det sexuella våldet, vilket är oerhört negativt. Det vi driver på för det är ju för att få mer resurser till hälso- och sjukvården. Vi tycker också att det är väldigt viktigt att det finns särskilda våldtäktsmottagningar. Det finns ju de här rape kit idag till exempel, men många kanske inte använder den fullt ut, så det kan man också bli bättre på. Vi lägger också mer pengar till primärvården, för det är oerhört viktigt att det finns kuratorer och psykologer som kan ta emot en person som behöver stöd och samtal för att kunna gå vidare efter en sån här händelse. Men särskilt viktigt är att vi skulle vilja införa de här specialenheterna på polisenheten som fanns förr i tiden för sexualbrott. Det är någonting som vi tror är jätteviktigt för att man ska liksom få specialutbildade poliser som jobbar med de här frågorna. Och sen elevhälsan, där vill vi att man ska kunna få hjälp samma dag som man säger att man behöver få hjälp. Vi vill stärka både barn- och ungdomspsykiatri men särskilt satsningar på elevhälsan. Och sen när det gäller självmordsfrågan så tror jag det är oerhört viktigt. Många poliser åker ut på självmordsförsök och vi föreslår någonting som är lite speciellt. Men det är psykiatriambulanser som finns i olika delar av landet där specialutbildad personal kommer och hjälper den som är utsatt. Så jag tror att det vid sidan av förstås det. Vi har ju stöttat, regeringen höjde ju 100 miljoner till kvinnojourer och organisationer som ska stötta personer som är utsatta. Och den satsningen gör vi också förstås på i våran budget. Tack. Tack för det. Och tack alla ihop som har försökt besvara den här frågan hur vi säkrar tillgången till stöd för utsatta. Vi har hört om brister på traumabehandling, att stärka BUP, förbättringar i polisens arbete bland annat. Men jag kommer gå vidare till nästa fråga som handlar, som några av er också har varit inne på, just kunskapen om sexuellt våld i samhället.
Och just att motverka mäns våld mot kvinnor är ett av regeringens prioriterade område inom det jämställdhetspolitiska arbetet. Och som ni också har nämnt är ju att arbetet mot mäns våld mot kvinnor och för att utsatta ska få stöd och hjälp bedrivs ju i regionerna och kommunerna. Och några av er har också varit inne på det här med utbildningen. Att just säkerställa kunskap inom framtida yrkesverksamma. Det finns ju numera ett examensmål i högskoleförordningen om mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer för 7 utbildningar. Det är fysioterapeuter och jurister, läkare, psykologer bland annat. Och så har vi ju sett att kunskapen om sex och relationer ska ingå i lärarutbildningen. Men det är ju betydligt mer som behöver göras. Vi på Stora Syster anser ju liksom samtidigt som det här arbetet sker att kunskapen om sexuellt våld och dess konsekvenser är ju allt för låg i samhället. Och det som vi ser när vi möter utsatta, att det leder ju till att bemötandet av utsatta, framförallt hos yrkesverksamma, ofta blir bristfälligt. Vi vet att många utsatta blir dåligt bemötta, men att de också oroar sig för hur de kommer bli mottagna när de berättar för någon. Till exempel när de söker vård, när de tar kontakt med stöd eller vid en eventuell polisanmälan. Och utsatta upplever också att kunskapen om reaktioner efter och konsekvenser av sexuella övergrepp ofta saknas i yrkesverksammas bemötande. Många utsatta har heller aldrig fått frågan om att de har utsatts för sexuellt våld när de exempelvis söker vård. Så till min fråga då, hur säkerställer vi kunskapen om sexuellt våld och bemötande av utsatta hos just yrkesverksamma för att höja kvaliteten på stödet? Och då börjar jag med att lämna över ordet till Annika Karlsson, Centerpartiet. Du vill börja. Ja, tack så mycket. En del är ju såklart att det kommer in de här spåren som finns i de här 7 utbildningarna som du nämner. Men det är ju på sikt, det tar ju några år innan de finns ute i yrkeslivet. Så det är ju oerhört viktigt och väsentligt att vi hela tiden också fortbildar de som redan har en yrkesutbildning och finns i arbete. NCK i Uppsala har ju jobbat mycket med just vidareutbildningar och de har både gjort generella utbildningar men de har också gjort riktade utbildningar i samarbete med till exempel Åklagarmyndigheten och andra yrkeskategorier då, där man ser att man behöver ökad kunskap. Och att få in de här spåren så att de finns med, det har ju varit jätteviktigt och väsentligt. Men att också nå arbetsgivarna, att förstå att antingen kräva när man nyrekryterar, men att också se till att skapa förutsättningar för sin personal att öka kunskapen i det här. Så jag tror att det är både viktiga i nyutbildningen men också att man kompletterar de som redan finns i yrkeslivet på olika sätt. Och det finns kurser, det finns tillgängligt. Men det krävs också en vilja och en ambition hos arbetsgivare och andra att se till att befintlig personal också får möjligheten att läsa och ta till sig av den kunskap som finns. Det tror jag är helt avgörande. Tack Annika. Jag lämnar över ordet till Karin Rågsjö om du vill kanske kommentera något som Annika sa eller säga någonting eget. Jag tycker alla i den här gruppen säger så bra saker. Men jag kan bara säga så här att man behöver både, det här är så viktig fråga och den är ganska dold ändå. Den ligger ganska långt ner på agendan. Och jag tror man skulle börja för att höja upp tempot lite och komma tillbaka lite där vi var 2017, alltså under MeToo, så skulle man behöva göra en informationsinsats riktad specifikt till unga faktiskt, för att få upp tempot lite och prata om det som är, så att säga, vad är okej, vad är inte okej. Och sen behövs det väldigt många, alltså jag tror inte på projekt utan jag tror på långsiktiga satsningar. Och då måste man se till att det finns i grundutbildningarna. Alla som möter barn, alltså alla inom vårdutbildningar, skola och så vidare måste få detta i grundutbildningen. Och sen måste man lägga på kompetensutbildning på det. Vad man har varit väldigt bra på under covid det är att så att säga boosta forskning och så vidare. Va? Det har varit väldigt snabba tag i det här. Vi lyckas rädda människor på grund av att vi idag vet så mycket mer. Jag skulle vilja ha något liknande inom den här frågan. Vi kan så mycket mer om man går tillsammans.
Sen behövs det, tror jag, väldigt stora satsningar på skolan. Vi har ju en skola som är tyvärr inte speciellt jämlik, och vi måste få ut ändå information till skolan och förstärka skolhälsovården, som ser helt olika ut. Vissa skolor har inte ens sjuksköterskor eller kuratorer, utan de hyr man in, så att säga. Vi måste ha någon slags ribba för vilken typ av hälso- och hälsoinsatser ska vi ha inom skolan. Är det fritt valt arbete eller? Det är jätteviktigt. Vi måste också ha en bra sexualundervisning, tror jag. Det tror jag är oerhört viktigt. Att prata med unga tjejer och killar om vad om deras, så att säga, vad går gränsen någonstans? Hur bemöter man den här typen av beteende och så vidare och så vidare. Och sen tror jag att det behövs också, det är ju väldigt många människor idag som lever också i en stor utsatthet, ekonomiskt exempelvis, eller på sidan av samhället, även barn. Och då måste man lyfta upp dem och se dem. Och det är viktigt för alla som arbetar, alltså som möter kvinnor och män. Men specifikt, tror jag, för att bygga ett bättre samhälle, så måste vi satsa mycket mer på barn och unga. För att de ska få bättre självförtroende, bättre förhållningssätt till varandra och så vidare. Och det här är en sån jättefråga när man tänker på våld i samhället. Hur många barn, jag tror att det är 10% av barn som upplever våld i sina hem. Det värsta våldet sker tyvärr, det är ju det som sker inom de lyckta dörrarna. Och därför måste man börja prata om det här på ett annat sätt. Men inte i projektform, utan det ska finnas en slags plattform för hur vi kan jobba med de här frågorna framgent. Så att de inte åker upp och ner när frågorna blir aktuella, som de blev under MeToo. Då var alla på de frågorna, sen sjunker de frågorna ner. Utan det måste finnas en ribba. För att det här är så viktiga frågor för så pass många. Det här är en folkhälsofråga. Det här är inte bara några, utan det är så pass stor del av befolkningen. Kvinnor, barn som utsätts för våld, för sexualiserat våld och så vidare. Och då måste vi ha en helt annan inriktning på den här frågan. Och det handlar ju om resurser. Vi har ju ingen budgetdebatt här nu, va? Men då måste också resursfördelningen framgent vara just att man stödjer. Att man får upp frågan inom också de befintliga systemen, inom hälso- och sjukvård, skola och så vidare. Och jag tror ju på långsiktiga satsningar. Tack. Tack, Karin. Ja, vad tänker du om det som Karin sa, Josefin? Malmqvist, Moderaterna. Stort tack för det. Jo, men så här, jag tror att det låter nog som att vi är ganska överens här. Och i stora delar är vi nog det, kanske i att vi är måna om att det här, nu måste det ske någonting, nu måste det hända någonting. Men det finns ju faktiskt ganska stora skillnader i vad man faktiskt väljer att göra. Och det kan jag förstå att som åhörare av det här samtalet kan det vara lite svårt kanske att följa. För det låter som att vi nog vill ganska lika saker. Och det är ju viktigt i grunden, ska jag säga. Så jag tycker att det är viktigt att det finns en samsyn kring inriktningen kring detta. Men Karin nämnde budget, och där är det stora skillnader. Vi avsätter från Moderaternas sida dubbelt så mycket som regeringen i extra stöd nu under corona till bland annat kvinnojourerna. Det finns skillnader i stödet till barn- och ungdomspsykiatrin, där vi vill avsätta 500,5 miljarder, alltså 500 miljoner kronor extra per år i stöd till barn- och ungdomspsykiatrin. Nationellt centrum för kvinnofrid i Uppsala, det är NCK, det är flera som har nämnt, och det är en oerhört viktig verksamhet som vi ser, och även där ser vi att det finns politiska skiljelinjer där andra partier valt att dra ner stödet till NCK, medan vi månar om att behålla det stödet. Där ser vi ju, apropå, för att koppla tillbaka till din fråga, just när det gäller kunskap bland de som, och kunskap och mötande bland de som möter personer professionellt, så ser vi att inte minst NCKs spårsäkringskit när det gäller våldtäkter, det är ett konkret exempel. Man har alltså tagit fram ett kunskapskit för sjukvården, hur ska sjukvården hela Sverige jobba med att bemöta våldtäktsoffer. Det behöver ju säkerställa att det implementeras, att man jobbar med det, och vi behöver få fler motsvarande verktyg på fler håll i landet. Jag skulle också vilja nämna specialenheter inom polisen. När det gäller just bemötande så ser vi att det är en fråga som både polisen och åklagaren själva lyft fram. Att bemötandet hos polisen varierar. Det finns olika förkunskaper. Där ser vi att specialenheter, återupprättade specialenheter för utredning av sexualbrott inom polisen är ett sådant verktyg. Och där pågår ju just nu en utvärdering av det arbetet i Sollentuna, så vi ser fram emot att följa. Tack, Josefin.
Åsa Lindhagen, om du vill kommentera på frågan eller på tidigare talare. Ja, nu blev det en liten budgetdebatt här. Jag tänker att det viktiga är ju vad man faktiskt satsar när man sitter vid makten. Och där har ju vi ökat stödet till kvinnojourerna under den här regeringen och förra mandatperioden. Och jag välkomnar verkligen om man framöver, oavsett vilka som styr, vill fortsätta de satsningarna. Eller kanske göra ännu mer, för det är helt uppenbart att vi behöver göra mer de frågorna. Vi har inte heller dragit ner resurserna till NCK. Men jag tycker att det är väldigt värdefullt att vi har det här samtalet och att vi faktiskt har en samsyn kring att det här är otroligt viktiga frågor att jobba med. Därför det här är inte frågor som vi löser i en handvändning. Det kommer ta tid och det är frågor som vi inte har prioriterat tillräckligt mycket i samhället. Så att den bilden delar jag helt. Och ett exempel på det som jag själv reflekterade väldigt mycket över när jag gick från att vara kommunpolitiker förra mandatperioden till att bli politiker på nationella nivån var ju just det här med utbildningsmomenten i ett antal utbildningar, bland annat socionomutbildning. Jag hade ju ansvar för socialtjänsten i Stockholm förra mandatperioden. Det fanns alltså inte ens utbildningsmoment i socionomutbildningen kring mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck. Det kom in 2018. Ja, jag tycker att det säger så mycket. Om de här frågorna. Borde jag legat där för länge sedan? Det borde varit en självklarhet. Men det är bra att det är det nu. Att då ligger utbildningarna. Precis som någon nämnde här tidigare. Så det kommer ta tid innan man kommer ut också. Och ser att den här kunskapen finns brett. Vi behöver ju också jobba med utbildningsinsatser. Här och nu. Med också de som jobbar runt om i viktiga verksamheter. Och där är ju en del i det här med höja kunskapen, det är ju just att ha specialiserade mottagningar till exempel när det gäller exempelvis psykisk ohälsa för sexualbrottsutsatta, att där ska det finnas kunskap, du ska inte tveka en sekund över om du, alltså du ska mötas av människor som kommer att förstå och ha kunskap och kunna bemöta dig på det sättet att du känner dig trygg. Och det tror jag är oerhört viktigt också, det arbete som polisen gör just nu med att skjuta till 350 nya medarbetare som ska jobba just med sexualbrott runt om i polisen och brott i nära relationer som är inriktade på de brotten. Det tror jag också är en väldigt viktigt steg framåt som görs just nu, och också helt centralt det samarbete man har med åklagaren när det gäller de här brotten, där man jobbar på ett bra sätt till exempel i Falun, men man behöver se till att ha ett nära samarbete överallt för att verkligen hantera de här brotten på ett så bra sätt som möjligt och se till verkligen att de som begår de här brotten ska ställas till svars för det. Jag skulle också vilja nämna nu när vi pratar här om kunskapen att Socialstyrelsen har ju uppdrag att utbilda socialtjänst och hälso- och sjukvård om mäns våld mot kvinnor. Men sen har ju också Länsstyrelsen i uppdrag att ge stöd och sprida kunskap till kommuner regionalt. Och där har det funnits ett uppdrag sedan tidigare också, men det har vi nu permanentat. Jag delar mycket det som Karin Rågsjö lyfte till, bland annat det här med att vi ska inte jobba i projekt, tillfälliga satsningar. Det här är ett av våra största samhällsproblem. Att kvinnor och tjejer inte kan vara trygga i samhället utan utsätts för våld. Och då kan vi inte ha tillfälliga satsningar här och var, utan det behöver vara ett långsiktigt arbete. Och där har ju vi nu permanentat nästa år resurserna till länsstyrelserna för att göra det här jobbet. Det ger inte så jättehäftiga rubriker i media. Det är ett riktigt proffs till politiker som ska sälja in att länsstyrelserna har fått permanenta medel. Men det gör skillnad i praktiken och jag tänker det är därför vi är i politiken. Det här är ett uppdrag de ska ha. Också Jämställdhetsmyndigheten har ju förstås ett uppdrag att öka kunskapen om mäns våld mot kvinnor inklusive då sexuellt våld. Sen skulle jag vilja lyfta en sista del där bara. Det var ju Annika också som var inne på arbetslivet, tycker jag är en jätteviktig område att diskutera. Och där har ju vi en lagstiftning som har skärpts när det gäller diskriminering och där ingår ju sexuella trakasserier. Om man som arbetsgivare, alltså varje arbetsgivare har en skyldighet att jobba förebyggande mot sexuella trakasserier. Alltså kvinnor ska vara trygga på sina arbetsplatser. Flickor ska vara trygga i skolan, punkt. Om man inte gör detta förebyggande arbete med att försöka verkligen motverka sexuella trakasserier inträffar, då händer det inte så mycket. Och där har ju regeringen tillsatt en utredning som kommer lämna
sitt betänkande nu väldigt, väldigt snart här innan jul. Men vad kan vi sätta in för tänkbara sanktioner mot arbetsgivare som inte gör det här jobbet? Vi har också gett ett uppdrag till diskrimineringsombudsmannen att öka kunskapen om att den här lagstiftningen finns. Så både stötta arbetsgivare, berätta hur kan du jobba förebyggande mot sexuella trakasserier och öka kunskapen på arbetsplatserna kring det. Det finns många arbetsgivare, tror jag, som vill göra ett bra jobb. Och då ska vi stötta det. Och sen också, å andra sidan också, skärpa lagstiftningen. Att om du inte gör det, om du inte följer svensk lag, då behöver det få konsekvenser. Så att jag skulle också vilja lyfta både skolan och arbetsplatser också som en jätteviktig, jätteviktig arena att jobba med och stärka skyddet. Tack. Tack. Desiree, Petrus, vill du kommentera på Åsa eller tidigare talare? Ja, nej, men Josefin och jag, vi har väl samma åsikt när det gäller det här med tyvärr med NCK, Nationellt centrum för kvinnofrid. Det är ju ändå så att 10 miljoner har försvunnit i grundanslaget och det måste de gå och söka via Kommerskollegiet varje år. Och jag uppfattade som att vi skulle bort ifrån projektorientering när det gällde just den här typen av verksamheter. Så för deras kvinnofridslinje är ju oerhört viktigt. Så att jag hoppas att regeringen tänker om det. Vi har lagt till det i deras grundanslag i våran budget. Vi tycker att de ska inte behöva hålla på med det när de har en sån viktig och långsiktig verksamhet. Sen tycker man också, precis som flera varit inne på, så är ju det här viktigt med skolans roll. Och det var ju inte länge sedan, det var ju tv-program och lite så kring just det här med pornografi och att det har gått ner liksom unga killar som i 9-årsåldern säger att de konsumerar pornografi ganska så regelbundet. Och de kallade sig själva i tv-programmet för experimentgenerationen. Och ungdomsmottagningarna som vittnar om att tjejer kommer dit och undrar om de ska behöva ställa upp på alltså hårt sex som det kallas för då. De måste ju liksom, det måste bli en diskussion redan på skolans territorium. Sen har ju naturligtvis föräldrar oerhört viktigt ansvar för att se till att barn inte använder sina datorer kanske felaktigt på hemmaplan. Men jag tror att diskussionen och sexualundervisningen som man nu diskuterar är någonting som jag har drivit under ganska lång tid. För att lärare måste ha bättre kunskaper på det området. Så en allmän diskussion kring attityder och värderingar är ju liksom grunden, annars kommer vi ju aldrig vidare. Sen har vi också vi har ju resurser, och det behövs ju väldigt mycket mer resurser kring både hälso- och sjukvården, där vi ju lägger mycket mer, och även på primärvården än vad regeringen gör. Men jag skulle vilja lyfta en särskild satsning som vi har på 390 miljoner på 2 år för att höja kunskaperna i insatsen och i metodstöd för socialtjänsten just på det här området. För vi tror att de behöver mer kunskap. Men sen också 70 miljoner på 2 år för att förskolepersonal ska få genomgå en utbildning i arbetssätt som stärker barns integritet i syfte att förebygga sexuella övergrepp. Så en särskild satsning även redan på förskolenivån. Och jag tror att de här olika satsningarna behövs. Det är ju det som många är inne på. Det är ju så många olika delar i samhället som måste samverka, annars kommer det här inte fungera. Men någonstans så börjar det med attityder och värderingar, och det får vi ändå inte glömma bort. Och där har skolan en oerhört viktig roll. Och att vi fortsätter den diskussionen är ju någonting som jag tycker att vi ska fortsätta hålla i. Tack. Tack så mycket. Annika Strandhäll, vill du ta vin? Det är ju alltid väldigt, väldigt enkelt att sitta med fiktiva siffror. Jag tror att det viktiga är ju, vad är det som blir gjort när man sitter i regeringsställning? Och jag tänker just som Cecilia sa inledningsvis här, att vi fortfarande i Sverige 2020 har en situation där kvinnor som utsätts för sexuellt brott fortfarande känner en stor skuld, skam, ordlöshet och de facto då i alldeles för liten utsträckning anmäler. Apropå den här ganska absurda debatten om att anmälningar ökar. Det är väl någonting vi vill se. Vi vill ju se att antalet anmälningar ökar. Vi vill ju se att fler flickor och kvinnor tar det steget.
att fler prövas i en rättegång och att vi får fler som fälls när man begår någon form av sexuella övergrepp. Så att det där tycker jag är en viktig del. Och sen också som då flera har påpekat här. Ja, det här är en bred prioritering för hela den svenska regeringen. Det är också därför när vi nu sitter här och diskuterar och när Åsa Lindhagen talar. Vi talar om insatser på alla de olika områdena som är genomförda eller planerar att genomföras. En sån är ju det som har varit uppe flera gånger, att nu är det obligatoriskt på de här olika nyckelutbildningarna som just hanterar människor som har utsatts för det här. Att också få kunskap kring mäns våld mot kvinnor. Vi pratar om att vi nu inför obligatoriskt på lärarutbildningen. Vi specialutbildar just nu 350 särskilt utbildade poliser för att möta upp de som utsätts. Vi utökar fram till 2025 svensk polis med ytterligare en tredjedel. Det innebär naturligtvis en ganska kraftigt utökad möjlighet att också utreda olika typer av brott. Bland annat naturligtvis också kunna lägga en större prioritering kring sexualbrotten. Vi har genomfört en samtyckeslagstiftning som har ökat de fällande domarna med våldtäkt med 75%. Vi har avskaffat preskriptionstiden för våldtäkt. Vi håller precis nu på att införa en ny brottsrubricering för så kallat grovt sexuellt ofredande. Vi vill höja hela straffskalan för sexualbrott, och det är på gång. Vi håller på att höja straffen för sexköp och mönstra ut bötesbelopp i straffskalan. Också vi socialdemokrater vill dessutom kriminalisera sexköp utomlands. Det hade varit fint att kunna hitta ett stöd för det i Sveriges riksdag. Utöver det, jag tänkte på det som Desiree Petrius säger också, Petrus säger om porren. Och där är vi ju helt överens. Porren är ett stort problem. Vi socialdemokrater skulle gärna se en lagstiftning kopplat till det. Varför inte då kanske till exempel införa ID-kontroller på de här sidorna, där man är tvungen att kunna visa att man är 18 år. Det hade kunnat städa bort en del. Men låt oss prata vidare om istället hur vi tillsammans ser till att på riktigt, oavsett om man sitter som opposition eller i regering, faktiskt få de åtgärder på plats som verkligen kan betyda någonting. Jag stannar där. Tack. Tack. Sist men inte minst, Juno Blom, du vill kommentera? Ja, men tack så mycket. Jag tänker att jag hoppar över alla de här diskussionerna med budget och olika partitillhörigheter och tar det lite utifrån barns ögon. För jag tycker att det är otroligt viktigt att vi jobbar, som Desiree var inne på, där med attityder och värderingar. Både att liksom förebygga den som är i risk för att utsätta någon, men också stärka den som är i risk för att utsättas. Men jag tror att det är just attityder och värderingar som behöver jobbas med när det gäller de yrkesverksamma och politiker på alla nivåer, för att vi ska förstå vad det här faktiskt handlar om. Och jag tror också att vi behöver ha den ödmjukheten i att erkänna att vi brister totalt, oavsett att vi SKR skriver saker, vilket jag tycker är otroligt viktigt. Vi stärker lagstiftningen, men det är något grundfundamentalt som gör att trots att vi vidtar en mängd olika åtgärder, trots att vi gör investeringar och satsningar, så lyckas vi inte nå vad barn och unga eller den som är utsatt upplever att de är i behovet av. Och då tror jag att vi måste liksom ta in varje stavelse av vad de säger. Och min erfarenhet när jag har jobbat med utsatta är ju att man många gånger bara har en chans. Risken finns ju att ett barn eller en ung människa som är traumatiserad på grund av övergrepp söker hjälp och blir bemött på ett sätt som gör att det där traumat bara växer istället för att man känner att man ytterligare blir skuldbelagd. Och det tror jag är otroligt viktigt, att vi måste ställa oss frågan, varför gör vi inte det vi vet egentligen att vi borde göra? Jag har svårt att tro att någon tycker att det är okej att det ser ut som det gör, men vad är det som gör att det inte räcker? Och då tror jag också att lägga ett mycket större ansvar på chefer och självklart oss politiker. För det är ändå de som gör både prioriteringar och resursfördelningar. Alltså hur viktigt tycker vi att det här är? Det handlar ju också om medarbetarnas möjlighet att få ta sig an de här uppgifterna.
Jag tänker också när man pratar om barn så vet vi att det här är liksom ordlöshet är ju någonting som återkommer, det här med att man inte vågar berätta vad man har varit med om. Och där tänker jag att vi måste vända på det. Alltså skolpersonal, allt ifrån förskolan hela vägen upp, måste liksom vara tydliga med att vi vill veta. Skicka signaler istället för att försöka uppmärksamma signaler hos utsatta barn. Så det är betydligt enklare om man sätter ord på att vi vet att så här kan det vara och vi finns här för dig. Sen tror jag kunskap, det är också viktigt, det här med körkort för alla medarbetare, men att vissa måste bli Formel 1-förare så att man får den specialistkompetens som krävs för att verkligen arbeta med de här frågorna. Och jag är ju glad, för när jag var utredare och tog fram den nationella strategin mot mäns våld mot kvinnor så var det just det här att få in det examensordning som var en av de sakerna vi drev. Men jag är själv två döttrar, en som läser till psykolog och en som läser till jurist mot slutet. Och jag kan säga att de själva uttrycker att det är inte så att den del som skulle vara kopplad till de här frågorna har gjort att de har känt sig mer stärkta i det arbetet, utan man får söka det på annan hand, så att vi verkligen följer upp också att det här verkligen ingår i det. När det kommer till lagar så är det ju viktigt, det är ju liksom någon så här ryggrad för, det här tar vi ställning för. Men det är också viktigt att för att lagar ska bli gällande så är det ju då att vi behöver ha en kunskapsspridning om hur det här ser ut. Det är ju tyvärr så att inte alla ens har kännedom om hur lagstiftningen ser ut. Och jag tänker att samla det här arbetet. Jag är stolt för att vi har fått igenom att vi nu ska ta fram en nationell strategi mot våld mot barn. Och de här frågorna blir ytterst viktiga att de synliggörs för att barn bemöts ju väldigt olika. Det är en slump om du får, för det finns ju barn också och utsatta som får ett bra bemötande. Och då handlar det många gånger om en engagerad socialsekreterare, en kurator på elevhälsan som förstår, en polis som gör extraordinära insatser. Men vi måste öka likvärdigheten i landet och se till att liksom, det ska inte spela någon roll var du bor eller var du finns. Och då tror jag att det är viktigt att kommuner måste börja identifiera vad har man som är fungerande och vad saknas för att göra skillnad. Och sen kommer vi till samverkan, och där tror jag också samverkan är inte att träffas och dricka kaffe och göra någon plan, utan samverkan funkar ju först när brottsoffret känner att oavsett vilken myndighetsperson i kedjan det är så utgör de tillsammans den skyddsmur som krävs för att orka gå igenom en tuff rättegång. Och där menar jag att civilsamhället är verkligen, jag brukar säga att myndigheter är ju som koterna i ryggraden och civilsamhället som brosket däremellan, och det behövs både och för att man verkligen ska få till en lyckad process. Så jag skulle säga att allt det andra säger att vi ska stå upp och göra, men jag tror att vi måste börja ta reda på vad det är som gör och titta på våra egna attityder och värderingar som leder till att utsatta lever med skuld och skamkänslor och visar på det. Tack. Tack. Så klockan snart är 10:10, vi har 20 minuter kvar, så jag går över till att släppa in publikfrågor. Så att jag kommer läsa upp en fråga och så får ni vifta till om ni vill svara på den. En som tittar skriver så här: ingen har nämnt att vi nu har en nationell strategi för sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Den behöver stärkas med tillhörande medel och tydliga krav på aktörerna, kommun, region och skola med mera. Fråga: hur ser deltagarna på den nya SRHR-strategin och hur ska man arbeta med den? Är det någon som känner sig manad? Karin Rågsjö? Tack. Jag tycker det var en väldigt bra fråga. Ofta när vi tar fram olika typer av program och strategier nationellt så finns det alltid en risk, tycker jag, att det blir en strategi som man tar fram ur någon slags byrålåda 4 år efter och gör om. Så ska man få liv i en strategi, en SRHR-strategi, så måste den ju också implementeras. Det vill säga, den måste komma ut till kommuner, regioner och på statlig nivå och så vidare. Att det finns en plan för det. Och det menar jag, det är vi ganska dåliga på i Sverige när det gäller alla typer av strategier som vi tar fram, att följa upp. Att se till att det händer någonting. För annars är en sån här strategi, den blir ju ingenting värd. Så att det är viktigt när man tar fram den att den ska åtföljas av, så här ska vi göra, det här kommer det kosta. Så att det blir på riktigt strategi. Det är mitt. Jag har funderat på det när det gäller många strategier. Här är en av dem då. Tack. Ja, ska man begära ordet så här eller? Jag vet inte hur man gör.
Ja, kör Juno Blom och så får ni andra vinka till. Nej, men jag tycker jag delar Karins bild av att både det här med att ha en plan för hur man implementerar och framförallt en plan för uppföljning. Och där vill jag säga att man behöver bara titta på grannlandet Norge. I alla deras liksom strategier som de tar fram så har man mycket tydligare utpekade ansvariga aktörer. Man har tidsplaner, man har resurstillsättning och man har en uppföljning. Och där har jag legat på även när det gäller andra åtgärder som är kopplade till det ämnet vi talar om idag. Att det saknas en tydlighet och att det krävs för att det verkligen inte blir en produkt som vi kan kryssa av att vi har gjort något gott. Utan för att det ska liksom nå varje utsatt person där ute och göra skillnad. Men också vara ett stöd till de myndighets, alltså de som jobbar på olika myndigheter. Tack. Annika Strandhäll. Ja, nej, men som sagt, va, tack för en bra fråga. Och det är ju så att det är Folkhälsomyndigheten som på regeringens uppdrag och utifrån en stor undersökning som Folkhälsomyndigheten genomförde 2017 har tagit fram den här strategin. Och det är ju en långsiktig strategi som handlar just om att hela SRH-arbetet ska vara liksom ja, det ska präglas av en positiv, ansvarsfull sexualsyn som grundar sig just i samtycke, frivillighet och ömsesidighet. Det här har man ju sen då brutit ner i 4 stycken långsiktiga delmål. Och det är ju ganska, det är ju inte så himla länge sedan de presenterade den färdiga strategin. Och nu är det ju naturligtvis otroligt viktigt, som flera här har sagt, att den både resurssätts och att också bli ganska konkret i de åtgärder som ska genomföras för att uppnå delmålen helt enkelt. Jag stannar där. Åsa Lindhagen. Men jag kan bara väldigt kort instämma. Det är en jätteviktig fråga som lyfts och det är ju helt centralt att följa upp det som sker, att det inte blir bara åtgärder på papper. Det finns ju också ett antal indikatorer i den här strategin som ska följas och så. Men och sen är ju också frågan om resurser. Vad finns det för olika möjligheter att jobba med de här olika 4 delmålen i strategin? Så att, tack för en viktig fråga, och det ligger inte minst på oss i regeringen att följa upp också hur arbetet fortskrider med strategin. Ja, Annika Karlsson. Ja, tack. Oerhört viktig fråga. Och som sagt, för att göra en plan är ju ändå hyfsat enkelt. Utmaningen är ju sen att få det på rull och få det att hända att det är andra aktörer som också lyfter upp den och gör den till sin. Jag har sen jag kom in i riksdagen suttit med i en SRHR-grupp, en tvärpolitisk SRHR-grupp med väldigt mycket fokus externt, alltså utanför landets gränser. Under alla de åren som jag har jobbat med de här frågorna så upplever jag ibland att det som är det största motståndet är inte om vi har en bra plan eller inte, utan det är vår självbild. I Sverige har vi självbilden av att vi är duktiga och bra och vi är långt fram i det här och det här finns inga bekymmer. Jag ska säga att hela den timman som vi redan har haft i det här seminariet här visar på att så inte är fallet, utan tvärtom. Vi har oerhört mycket arbete att göra. Så jag känner också att väldigt mycket av de sakerna vi pratat om här innan går ju in i det här arbetet. Men följer man den så har man också ett mer strukturerat, systematiskt sätt. Men det gäller ju att det blir nästa steg, att inte bara en plan på pränt, utan att det också blir agerande. Någon annan som kommenterar något på den här frågan? Så uppföljning och resurssättning är saker som behöver göras när det kommer till den här strategin då. Jag tar en till fråga som låter så här. I norra Sverige är det svårt att få specialiserat stöd och hjälp. Under hösten 2020 har Region Västerbotten omorganiserat psykiatrin och därmed lagt ner den specialiserade mottagningen för personer, inom parentes kvinnor, som varit utsatta för sexuellt våld eller våld från sin partner, sin kille eller man. Vad tänker ni om det? Ja, Desiree, Petrus.
Nej, men det är ju oftast ett problem tyvärr med, det är ju precis som när polisen omorganiserar så lägger man ner familjevåldsenheten för den hade, ansåg man, dålig status. Och de här omorganisationerna, det skapar ju oftast väldigt stor problematik tyvärr. Och det här är ju någonting som vi bör följa upp, så att jag kommer försöka ta upp det med våra politiker som finns uppe i Västerbotten för att se vad man kan göra för att driva på att den här återuppstår, helt enkelt. Karin Rågsjö. Alltså det är det här som blir problemet när man inte har, så att säga, det ska finnas en jämlik vård i hela Sverige. Alltså oavsett om du blir våldtagen i Stockholm eller Umeå så ska det finnas samma förutsättningar att få hjälp. Och det handlar ju om väldigt mycket om hälso- och sjukvård, att vi måste liksom titta över strukturerna för det. För annars så blir det väldigt ojämlikt. Och jag ska prata med mina politiker där uppe. Men jag tycker också att det här är en fråga inte bara för just Västerbotten. Utan att man tittar över hela vården och riktlinjer och så vidare. Det ska finnas förutsättningar att få samma bra hjälp oavsett var du bor. Men så är det inte idag. Oavsett om du har cancer eller blir våldtagen. Tack. Tack. Åsa Lindhagen. Ja, tack. Jag har ju besökt astmamottagningen också. Det är ju ett besök som ger väldigt stort intryck. Just inte minst det här med, ja, men beskrivandet till exempel av kvinnor som de berättar som har varit utsatta för våld och mår väldigt, väldigt dåligt och tror att det är så man ska må i livet. Det är nog så här livet är. Det är så här det är att vara människa. Och sen får hjälp och stöd och inser att man kan må på ett helt annat sätt. Det gör ju stort intryck att höra. Jag tycker ju, som jag sa inledningsvis, rent generellt att vi behöver ha fler specialiserade mottagningar för våldsutsatta. Där man har specialistkunskap och kan jobba med de här frågorna. Så det är ju min ingång och det har ju inte jag ändrat uppfattning i sen jag var på astmamottagningen. Så att jag tror att det är en viktig fråga att jobba med brett. Och att vi också ser i den här rapporten från Sveriges kommuner och regioner som gjordes då med finansiering från regeringen också. Att det finns väldigt stora brister. Så vi behöver ta steg framåt i det arbetet. Så. Ja, det var några reflektioner kring den frågan. Så att jag tycker att det är en ja, viktigt att vi går framåt. Det är dit vi ska, ingen annanstans. Tack. Josefin Malmqvist. Tack för det. Men jag kan väl bara kort tillägga också att jag håller med om flera föregående talare om att vi behöver ju ha en nationell psykiatri i Sverige. Det ska inte spela någon roll var i landet du bor. Du måste få rätt till samma typ av stöd. Och därför så ser vi att vi behöver ta fram en nationell strategi för psykiatrin. För att helt enkelt säkerställa att det är ett motsvarande stöd. Ett grundstöd finns i hela landet. Juno. Ja, varsågod. Tack. Nej, men jag tror också att det är viktigt att vissa besparingar som görs på liksom våld mot kvinnor och barn, det kan ju liksom vara bra för det här årets budget eller den här mandatperiodens liksom budget. Men vi måste bli bättre på att se konsekvenserna av våldsutsatthet. Vad leder det här till och vad leder det till? För vi vet ju också att om utsatta barn och kvinnor får tidigt initialt stöd som också möter upp till behovet, så finns också möjligheten till att faktiskt läka på ett annat sätt än att du lever med det här i total ensamhet. Och då tror jag vi måste liksom verkligen sätta, vi tog fram den här SOU:n till en nationell strategi mot mäns våld mot kvinnor och hedersrelaterat våld och förtryck heter den då. Då försökte vi ha ett kapitel för att visa på vad det här faktiskt kostar samhället. Och om man då inte av mellanmänskliga skäl anser att det är en självklarhet att kvinnor och barn ska få hjälp, så måste man ändå se att det här kommer att belasta samhället att inte vidta de åtgärder som krävs för att möta upp den verklighet som finns. Någon annan som vill kommentera på den frågan?
då hinner vi nog en sista fråga här innan vi ska avsluta. Vi har ju varit inne lite på det tidigare, men det är en lyssnare här som vill att ni förtydligar. Hur säkerställer vi att alla skolor jobbar förebyggande på ett kvalitativt vis och erbjuder stöd till elever? Som det är nu handlar det mycket om att ha tur att råka gå i en skola som har hög kunskap om sexuellt våld. Ni får vinka om ni vill ha ordet. Annika Karlsson och sen tar vi Karin och Josefin och Desiree och Juno. Alltså, man skulle ju självklart önska att jag kunde säga så här, att nu bestämmer vi att det är så här och sen så blir det så. Det handlar ju om både ledarskapet, ansvaret för alltså de som är huvudmän för utbildningen i skolorna. Men det handlar också om att se till att utbildningarna innehåller spår och stråk av det här och att också de som finns i skolan utbildas i det här. Tack, Karin Rågsjö. Ja, jag tänker så här, när det gäller skolhälsovården ser den ju väldigt, väldigt olika ut, precis som jag sa tidigare. Och vi vill ju säkra upp att det finns, alltså man får gå lagstiftningsvägen, att det ska finnas en hälso- och sjukvård inom skolan som tar tag, och då måste den vara liksom resurstilldelad också. Annars så blir det så att det ska inte handla om vilken skola du råkar gå i, utan du ska kunna få snabb hjälp av din kurator eller din skolsköterska. Och då måste man titta på det nationellt, hur man ska säkerställa det i hela Sverige, i alla skolor, även de privata skolorna, alltså de som kallas för friskolor. Tack. Tack. Josefin Malmqvist. Tack. Ja, men det är inte jätteofta Karin Rågsjö och jag håller med varandra. Men just i det här fallet så tror jag faktiskt att vi gör det. Vi vill se, det vi kan styra nationellt, det är ju lagstiftningen. Och vi vill se en översyn av skollagen för att helt enkelt säkerställa att det finns tillgång till skolsjuksköterska och skolkurator på skolor. För det måste finnas på plats, den typen av stöd. Och där behöver vi nationellt förtydliga det. Och då är vårt verktyg lagstiftningsvägen. Sen håller jag med om att förlängningen av det blir ju sen en tillämpning och säkerställa att det finns resurser på plats för detta. Men vi vill skicka en väldigt tydlig signal att det här behöver finnas tillgängligt på samtliga skolor. Tack. Desiree, du ville också kommentera på den här frågan. Nej, men jag har ju tagit upp en hel del där att arbetet i skolan är ju oerhört viktigt just i att förebygga på sikt sexuellt våld och sexuella trakasserier. Och många unga är osäkra idag på var gränserna går för vad man ska tåla. Och många hör säkert också att det lönar sig inte att anmäla. Och det här, de två delarna, både kunskap om sina rättigheter, det vi har drivit på kring samtyckeslagstiftningen, att man får kunskap om hur man tänker i lagstiftningen och hur viktigt det är att man faktiskt har rätt att säga ifrån. Och där är ju sexualundervisning bland lärare är ju en viktig del i det som vi ju alla är överens om. Och elevhälsan tror jag är liksom grunden också att stärka den. Och det är ju bra att vi, som sagt, var vi flera stycken som vill stärka elevhälsan. Så jag tror att där finns det ju liksom möjligheter. För vi vill att man ska ha rätt att samma dag kunna få hjälp som man begär stöd och hjälp. Det går inte att ha som det var på tv igår. Visar man att det kunde vara två års väntetid till barn- och ungdomspsykiatrin, så kan vi ju inte ha det helt enkelt. Utan vi måste kunna, eller unga måste få hjälp tidigt och väldigt snabbt. Så att lärarna har väl mycket kvar att göra för att lära sig mer om de här frågorna, men vi kan också vara med och trycka på för en bättre elevhälsa. Och sen låter det som att fler och fler tycker att regionernas ojämlikhet är en viktig fråga. Vi Kristdemokraterna har ju länge drivit att regionerna ska göra mindre och att vi ska göra mera på nationell nivå istället. Delvis ta över en del av ansvarsfrågorna från regionerna. Så det var bara en liten kort kommentar kring detta. Tack! Tack. Vi går till Juno och sen Åsa. Ja, jag tänker, jag delar bilden av att stärka elevhälsan. Men jag tror också en annan sak att nu har vi ju kollegor som jobbar på, eller som är förtroendevalda på kommunal nivå. Att man verkligen ser till att det finns även utarbetade handlingsplaner, vad man gör med det svåra svaret. Min erfarenhet när man har jobbat med lärare
i andra frågor generellt sett när det gäller barns utsatthet så är det kanske inte det stora problemet att ställa frågan. Men när du då får svar om en utsatthet och helt plötsligt känner du dig som pedagog väldigt ensam med att ta ansvar för det här. Och då krävs det ju att samverkan med andra myndigheter fungerar så man vet att man har någonstans att få stöd för barnets rätt. Men jag tror också att i ett läge där man känner sig otrygg att prata om vissa frågor så är det viktigt att samverka med organisationer som er till exempel för att kunna tillsammans sprida viktig information men också därmed stärka kompetensen på en skola. Men det avgörande är att man som pedagog verkligen vet vad man ska göra med de barn man får kännedom om som far illa. Då kommer fler också våga jobba med frågorna, tror jag. Tack. Tack, Åsa Lindhagen. Ja, men tack för en jätteviktig fråga. Och vi vet ju att det varierar mycket med elevhälsan. Och regeringen har också gett i uppdrag till en utredning att titta just på en lägsta nivå när det gäller elevhälsan. Hur kan den se ut? Och också att, hur kan vi se hur skolor kan redovisa? Vad finns det för tillgång till skolläkare, psykolog, skolsköterska, kurator och så vidare? Nu finns det inte någon riktig skyldighet att redovisa detta. Så det här är ju en fråga som vi också tittar på just nu. Och det tror jag är otroligt viktigt. Sen är det ju jätteviktigt att jobba i skolan med just att motverka grunden till våldet. Det som flera har varit inne på också kring attityder, normer och värderingar. Och vi vet att 98% av sexualbrotten begås av män. Här är det en helt avgörande del att jobba med destruktiva mansnormer. Och också förstå att det här våldet drabbar ju också barn. När vi ser till exempel våld i ungas relationer så handlar det inte om oskyldiga tonårskonflikter utan det handlar om väldigt grovt och allvarligt våld där vi faktiskt har också flickor som har mördats inom ramen för en relation. Så vi behöver ju jobba också med roten till problemet. Det finns en koppling mellan destruktiva mansnormer och våld och där behöver vi jobba med att förbättra sex- och samlevnadsundervisningen, prata om normer och värderingar och hur vi beter oss mot varandra. Det är grunden också för att komma framåt i arbetet mot våld och mot målet att vi ska vara ett samhälle fritt från våld. Det är en lång väg kvar dit, men vi kan inte ha något annat mål än just precis det. Tack. Tack. Så utbildningar och fortbildningar blir viktiga kring den här frågan. Men också nationell lagstiftning låter det som behöver till att det ska finnas hälso- och sjukvård i skolan. Sprida kunskap om rättigheter, om sexualbrottslagstiftningen, hör jag att ni säger. Men också handlingsplaner av hur går man vidare när någon berättar i skolan om sexuellt våld. Men också att jobba preventivt mot destruktiva maskulinitetsnormer. Vi kommer avsluta alldeles strax. Jag vill verkligen tacka er alla politiker som har varit med här och både lyssnat men också delat era reflektioner om vad som behöver göras för vår målgrupp både under pandemin men också i efterverkningarna och även på lång sikt inom området hur vi jobbar mot sexuellt våld. Och vi ser fram emot ett fortsatt arbete tillsammans kring de här frågorna. Vi tar med oss era åtgärder, samlar dem och så återkommer vi till er, följer upp och ser hur det har gått. Jag vill också tacka alla som har tittat. Och sen vill jag avslutningsvis nämna att Stora Syster idag lanserar en kampanj med visionen om ett jämställt samhälle fritt från sexuellt våld. Och vi har ju fått hjälp av en kommunikationsbyrå som heter DES som har tagit fram vår nya kampanj där vi vill just höja kunskapen om sexuellt våld apropå det temat vi varit inne på. Så vi hoppas att den här kampanjen får stor spridning och att vi kan höja kunskapen om sexuellt våld. Och ni når kampanjen på vår webbplats storasyster.org och i våra kanaler i sociala medier. Och sen vill jag även passa på att tipsa om vår onlineföreläsning på torsdag som vår sakkunniga Julia Engström håller i. Som handlar om hur vi kan förebygga sexuellt våld. Och den sker online på Zoom 12:00 och det finns mer information på vår webb. Så jag vill säga stort tack till er som varit med och till alla som har lyssnat. Och önskar en fortsatt trevlig måndag. Tack så mycket och hej då. Mycket. Hej då. Hej då. Hej då.